I veckans Sparpodden kommer du få höra om bland annat... Då letade jag helt enkelt efter de absolut mest undervärderade tillgångarna och tillgångsklasserna. Och Där hittade jag jordbruksråvaror. Jag har guld i min portfölj. Du har guld i din portfölj. Vi får inte handla krypto i, i vår fond, men privat så köper jag krypto. Absolut. Hon går sin egen väg. Hon driver en hedgefond. Och Hon älskar att tänka utanför boxen. Dagens gäst är Anna Svart. Varmt välkommen hit. Tack så jättemycket. Du och jag, Anna Svan, vi har ju träffats vid en massa år, känns det som. Vi är båda unga, har följt varandra genom åren. Lite mindre unga nu. Ja, lite mindre unga <laughs> nu. det är helt sant. Och Nu kommer jag freebasea lite grann, om jag får um, göra det. Det är min podd, trots allt. Uh, min bild av dig har varit att du genom åren, varje år har pratat om. Kolla hur låg inflationen är. Det här är för lågt. Minusränta är galenskap. Powell är galen. Janet Yellen, som var innan Powell, är galen. Vår riksbank, Stefan Ingves, är också galen. Det här kommer att kosta. Vi kommer att komma till en dag när vi får dålig ekonomi. Inflationen är jättehög och vi kan inte riktigt höja räntorna för vi har lånat för mycket. Och nu sitter vi i ett läge där det känns som att precis det har hänt. Ja, jag, jag känner väl lite grann ibland att... Tänk om det hade varit någon som hade varnat för det här! <laughs> och Jag är ju liksom långt ifrån ensam uh, i världen om att ha pratat om det här. Uh, jag har väl jag har haft ganska lite sällskap i Sverige. Uh, när jag tyckte att alla andra var galna det många som tyckte att jag var galen. Du det, det har ju ändå stått på dig, tycker jag, ändå de här åren. Och hur har det varit att... Varna för inflationen under en period när ingenting rubbade inflationen. på pappret i alla fall. Jag tror att... Eh, jag, skrev ett, jag skrev en del memos som jag publicerade på vår hemsida. Och för två år sen skrev jag ett memo. Jag tror att USAs eh, CPI printade typ 1,6 procent i årstakt. Och jag skrev ett memo där jag i princip sa att eh, jag tror att USAs ekonomi mer och mer kommer påminna om Argentinas och att inflationen kommer dra upp rätt rejält ganska snart. Eh, och Vid det laget så var det många som då tyckte att jag hade skrikit varg alldeles för länge för jag hade pratat så mycket om att vi hade tryckt så himla mycket pengar. Det här kommer synas i konsumentpriser. Jag har att först syns i tillgångspriser. Det är det vi ser nu. Sen här kommer synas i råvarupriser. Det har vi definitivt sett nu det senaste egentligen ett, och ett och ett halvt året. Eh, och, och Sen så kommer det här läcka över då, såklart i konsumentpriser. och Nu har vi, utöver det, någonting som jag kanske faktiskt inte förutsåg. Eh, mitt på det också en energikris eh, som eh, också spår på konsumentpriser. Jag tror att jag läste, det var eh, någon brödproducent i Frankrike som sa att eh, produktionskostnaden för att tillverka våra baguetter har mer det är Bara beroende på då har vi inte ens räknat med ökningen av eh, råvarukostnaderna. Så, och det, bara det kan skapa revolution, kan jag säga, om, om Frankrike behöver mer än dubblera priset på sina baguetter. Och vi ska gå in på, för du är också rätt duktig på att eh, investera efter eh, vad du tror ska hända framöver, vilket är ganska logiskt. Men det innebär också att du går utanför aktiesfären och investerar mycket i råvaror. Vi ska gå in på det, eh, men jag tycker ändå det är bra för att någonstans förstå hur du har mynnat ut i dina slutsatser och varför du investerar som du gör. Att någonstans reda ut var det är vi befinner oss i någonstans i någonstans världen. För Det du pratar om är att det är nu man börjar se att det slår mot konsumenter. Det är därför folk är väldigt oroliga och engagerade. För nu slår det mot allihopa. Mm. Är det så att vi befinner oss i ett läge där egentligen Riksbanken och de här Riksbank, centralbankerna runt om i världen inte riktigt kan göra någonting längre. för De kan inte höja räntan för mycket, men hur, hur ska de lösa detta? Jag tror att eh, Guds gåva till centralbankerna nu är en global recession. För att recession, recessioner dämpar ju efterfrågan på produkter och då, och då faller också priserna. Och jag har ju tidigare också pratat mycket om att jag tror att vi kommer se, 20-talet kommer påminna mer om 70-talet när man tittar på hur alltså, inflationssiffror och att vi verkligen lämnar bakom oss en era av låg inflation och låga räntor. Det är över. Vi kommer inte se det på länge igen. Jag tror då, däremot inte att vi kommer se... Den amerikanska centralbankschefen Powell kommer aldrig att bli folker. Och vad jag, vad jag menar med det är att Folker, som 1981 äntligen fick stopp på liksom, var, hur, hur högt uppgick USAs inflation till då? Typ nästan 14-15 procent i slutet på 80-talet. Och det var den andra vågen. För Inflationen började dra iväg i början på 70-talet och sen så markerade den en topp. Och Det är det vi pratar om nu. Peak inflation. Har vi nått peak inflation och då säger, tror alla att det här är jättebra för det kan innebära att Centralbankerna kan pausa räntehöjningarna. Det kommer inte ske. Jag, menar, jag läste nu... för att Imorgon då, när vi spelar in det här, så är det den 12 september. För Den 13 september så kommer nya CPI-siffror från USA. Och man förväntar väl sig typ 8,1 procent för att drivmedelspriserna i USA full fortsatt under augusti. Men om man bara går in... Basically, alltså Basically mm. är ju eh, inflationen väldigt hög. Men du säger, när du nämner peak inflation, så låter det även i mitt huvud som att amen, det kan ju vara bra, för att då vet man att det värsta är över. Det värsta är över för nu, men det, inflation kommer i vågor. För att om vi nu har en recession eh, som, som dämpar efterfrågan... och Då ska vi också prata om att om, eh, om tillgångspriset stiger för på grund av efterfrågan så är det jättebra om vi dämpar efterfrågan. för då kan priserna falla tillbaka. Men om priserna stiger för att tillgången på produkterna är låg då spelar det ingen roll hur mycket du höjer räntan. Det är samma sak, när man, tittar på när man mäter konsumentprisindex så har man en korg av olika varor. Men vad finns det för substitut till ägg? Jag menar, nu har Vi haft få dessutom fågelinfluensa och grejer, så fågelinfluensa. Priset på ägg har dragit iväg, för du har ju liksom inte kunnat ha hönsen utomhus. Heller. Och Vad har du för substitut mot ägg? För Om du ska gå och köpa korv okay, men den här okej, korven blir jättedyr ja, men då kanske jag köper den här korven som är gjord av mer plast. eller något annat <laughs> dåligt, för så är det i princip. något Men om du ska köpa ägg, vad har du för substitut till ägg? Du har inget substitut till ägg. så Vill du ha ägg, då får du köpa ägg. Även om de kostar 50 mer idag än vad de gjorde för ett år sen. I Argentina så, så brukar man, för där har vi ju betydligt mycket högre inflation än vad vi har här. Eh, jag tror att eh, eh, den är, det är 69 procent månat, månatligen. Oj. <laughs> ja, Oj! På månadsbasis. Och eh, jag pratade ni Nissan på Föduppföks i Argentina så sa jag någon gång, och herregud, inflationen i Sverige, det här var några månader sedan, inflationen i Sverige gick upp till 6, uppgick till 6,1 procent. Vad? Och Sen så tittade han på mig och så sa han på månadsbasis. Nej, nej, nej! gud På årsbasis. <laughs> 6,1 procent på årsbasis. So that's that's numbers. <laughs> <Exactly>. rookie numbers. Rookie numbers. <laughs> Precis. Um, nej, så, um, och Där pratar man då också om eh, vad kostar äggen Och så kan Man egentligen gå ut och fota priset på ägg i, i varje dag och så se hur, pri, eh, hur priset på ägg stiger i Argentina dagligen. Eh, vi är inte riktigt där än, men i princip. Så man måste också fundera på, Vad finns det för typ av substitut till de här produkterna? Och För många produkter där priset stiger idag, har vi inga substitut. Men på ett sätt så... Nu menar du inte så, men det låter ju nästan ju som att en recession är ju bra för att det dämpar tillgångspriserna. Men Jag tycker det... inte att en recession är bra. Nej, men... Recession är ju normalt väldigt Nej, stor exakt. Men, men däremot så tycker nog Powell att det, det är ganska lämpligt. Um, så, så det som kommer hända då är att priser, priserna, på det som är, uh, priserna på det som har stigit, uh, som är efterfrågansbaserat de kommer falla tillbaka. Det är jättebra. Men priser på det som är tillgångsbaserat, alltså om på till exempel ägg. Det är inte som så att äggproducenter kan sänka priset om de fortfarande säljer slut på allting. Men vissa, vissa priser kommer att falla tillbaka lite. Och då kan vi se en dämpning i inflationstakten. Och då kanske vi kan gå tillbaka ner mot 5 procent, kanske. Och Då kommer ekonomin ta fart igen, folk har mer pengar över i sina plånböcker. Eh, Fed och centralbankerna generellt kanske har pausat eh, de räntehöjningar som man har sett. Vi kommer inte sänka räntan igen. Jag är jätteledsen att säga det. Vi kommer inte sänka räntan igen på ganska länge. Eh, det skulle krävas väldigt mycket för det. Och Då kommer inflationen plocka upp igen och springa iväg. Och så ser vi en till våg av inflation. Och det var då det här som hände under 70-talet. Det var alltså ett helt decennium där inflationen först gick upp till 12-13 procent. Och räntan. Och då sa eh, centralbankschefen att han höjde räntan, höjde räntan höjde, under flera år. Inflationen bara fortsätter dra iväg. Och det är också det här då som är lite fånigt. Då, när inflationen var uppe på 9,1 procent i USA och vad, var, vad stod räntan på? Typ 2,25 eller 1,75? Ja, något sånt där. Och så såg vi 75-punktshöjning. Börserna drar för de säger för att nu höjer vi räntan, så nu är vi nära vet, normaliserade Jaha. räntor. Men, men det är man inte. Nej, det är man Nej. inte. Um, Ja, det, är lite dyst, det, är, det är lite dystert, och det är ganska långsiktigt dystert. Jag tror vi det så, kanske. Ja, för, för att vara tydlig, det är att om räntan är klart lägre än inflationen... Då är det negativa realräntor. Kallas det. Och det gör att in, det, det är inte är bra ränta? Utan då behöver man... Det bekämpar inte inflation, Nej. i alla fall. Så uh, kan vi säga. Men jag funderar ju på om... Är det ens möjligt, om det skulle krävas, att höja räntan? Kan verkligen Sveriges riksbank höja räntan så här jättemycket med tanke på hur högt belånade vi är generellt sett för att köpa bostad? Nej, och nu ser man ju till och med att man, det, nu vill i princip alla partier ta bort amorteringskravet permanent den här gången för att svenska hushåll ska ha att betala sin elräkning. Men är inte det en quick fix? På jo, något det är som... en otrolig, otroligt quick fix. Um... Och, och Dessutom så har ju, är det ju flera elleverantörer sagt att eh, villaägare förväntar elräkningar som uppgår till 40 000–50 000 kronor i månaden. och Kan du inte avvara det, då behöver vi prata med banken nu. Jag kan säga att en, en majoritet av den svenska befolkningen som äger villor kan inte avvara så mycket pengar. Alltså, svenska barnfamiljer kan inte avvara så mycket pengar för att lägga på en elräkning på grund av, en, på grund av ett krig i Europa. Det går inte så att så Folk kommer tvingas från sina hem om inte regeringen gör någonting. Och om man då tittar på Vad är enklast för staten och regeringen att göra när det kommer till att, att göra någon typ av lättnader? Om man, att ta bort amorteringskravet kostar dem exakt ingenting. Men hushållen får jag tror att jag läste någonstans i snitt 9 000 kronor mer per månad. Och det, alltså, amorteringskravet är ett tvångssparande, skulle man kunna kalla det. Och det är inte så att, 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 det, att, vi får, att det är skattemedel som används för att finansiera de här höga elkostnaderna. Det är bara du som inte sparar några pengar. Men för dig känns det inte så. För dig kommer känna kännas som att du har lite mer pengar över även om de här går till att betala elräkningen. Sen kommer vi utöver det se jättemycket stimulanser för att hjälpa svenska hushåll och företag, hoppas jag. Um... Så, så kort och gott amorteringskravet som tas bort är lite grann att man pausar sitt sparande för att kunna öka sitt spenderande, för att man behöver det för att betala sin elräkning. Då kommer man någonstans in på... ja Okej, okay, jag sitter i det läget. Det är inte så kul om man är villaägare eller om man är ja, någon som behöver el för att värma sitt hem och det är ganska stort oavsett hur man bor. Men då tänker jag att det finns ju saker och ting man kan göra för att underlätta sin situation. Och där är väl du kanske den mest intressanta att prata med, tyckte jag. Mm -hmm. Så Du har ju länge pratat om till exempel ädelmetaller klarar inflation bra. Men samtidigt så har jag sett att råvarupriser har inte bara gått upp. De har dippat nu efter sommaren. Liksom. Hur går det ens att skydda sig mot såna här fall? Först och främst så måste man fundera lite på vilken tidshorisont man pratar om. För När man säger till exempel att guld är ett skydd mot inflation Då pratar inte vi ett skydd per månad, kvartal, eller ens år eller ens ett par år. Utan Det här är alltså över decennier. Och Den bästa liknelsen är väl... egentligen, Jag kommer inte ihåg vem som sa det, så jag ska inte ta någon credit. För det här. Men för 3000 år sedan kunde du köpa en tåga för ett guldmynt. Idag kostar en fin kostym ungefär ett guldmynt och i framtiden så kanske vi kan köpa, om, om det nu är rymdrikt eller vad det nu är liksom, om några tusen år, alltså, för guldmynt. Det är en inflationshedge. Då har, den klar, då har den behållit sitt värde över lång tid. Det betyder inte att eh, nu går inflationen upp nu, nu har konsumentpriser stigit 9,1 därmed bör guldet stiga 9,1 Det är inte så inflations fungerar. Jag har sett jättemycket kritik mot kryptovalutor, framförallt bitcoin då, mot guld, mot råvaror. Och folk säger att ja, men kolla här, det här funkar inte alls mot inflation. Det är ingenting som funkar mot inflation på liksom en månadsbasis eller på väldigt kort sikt. Och det har att göra med hur egentligen korrelationsegenskaper förändras beroende på hur marknadsklimatet ser ut. Och en sak som är ganska intressant är att för att, få för att uppnå hög riskjusterad avkastning över lång tid så bör du investera i lågt korrelerade tillgångar. Och Det finns en slags holy grail som säger att om du har 16 stycken tillgångar eller 16 stycken olika strategier med noll korrelation till varandra så skapar det... Det är, liksom, det, det är Ray Dalio som kallar det för the holy grail. Um, problemet dock är att tillgångar som i vanliga fall har noll korrelation, eller låg korrelation eller negativ korrelation under perioder av hög inflation så tenderar den korrelationen att öka. Så om man tittar på till exempel eh, priset på olja mot S&P, rullande korrelation 100 dagar eh, så är medianen sen typ 80, 70–80-talet noll. Eh, men de senaste, liksom, de senaste åren har eh, gått upp ganska rejält och just nu, jag tror 100 dagar, så är typ 0,87. Så väldigt hög korrelation väldigt mellan hög korrelation. amerikanska börsen och olja medan precis. den historiskt inte har varit Exakt. Korreligad. Du ser samma sak med bitcoin. Du ser eh, precis samma sak också med jordbruksråvaror, som är en tillgångsklass som jag investerar mycket i. Så att det, det handlar faktiskt inte så mycket om att de här tillgångarna inte fungerar eller att de inte ger det skydd som man vill ha, utan det är att vi har någonstans... Jag, jag tror att vi har, blivit, vi har lärt oss att leva med någon slags boom-bust-ekonomi. Så vi tror att det ska... Att, alla krascher och så vidare ska vara som covid-kraschen. Ner en månad, och sen så ska vi gå upp i tolv månader, och sen så kanske vi får två dagars dipp. Men då kommer Powell ut, och så trycker han på penning, trycker knappen och sen så kommer det ut likviditet, marknaden, och så går marknaden upp. Det är inte så en ekonomi fungerar, inte i liksom normalfall. Men vi har liksom blivit lite dopade och tror att allting ska kunna fast forwarda. Men om du tittar på andra nedgångsperioder, även under 2008–2009 så initialt så föll guldpriset tillsammans med aktier 30 procent. Men guldpriset vände upp tidigare. Så då på ett års sikt så var korrelationen låg. Men under perioder inom den här ettårsperioden så var korrelationen väldigt hög. Och jag tror att det är mycket missuppfattningar kring vad korrelation är. Och är median korrelation och vad man tror att man kan egentligen utläsa av det som man inte kan utläsa. Men det innebär ju någonstans att du har, vidhåller fortfarande din tes att det kan vara bra att till exempel ha guld i sin portfölj? Absolut. Jag har guld i min portfölj. Du har guld i din portfölj. Um, sen finns det ju... Så här silver. Har du silver i din portfölj? Um, krypto, vi, vi, har, vi, har, vi får inte handla krypto i, i vår fond, men privat så köper jag krypto, absolut. Och silver, har du nåt sånt? Uh, det finns silver, absolut. Okay. Um, och sen så har du... och det här är väl någonstans din favoritbit. Det är jordbruksråvaror. Men när vi går in på dem i detalj, så är det ju liksom frågan... för Det känns, generellt sett, som ett väldigt tråkigt ämne. Nej, jag tycker inte det. Jordbruksråvaror. Det är kaffe, vete... Ja, ja. Eh, vad är det som får dig att tycka att det är så kul? För Du är ingen bonde. Du, har inte, du säljer inte de här själv, eller så. Nej. Vad är det som du tycker är så spännande? Nej, men, allting började egentligen med att eh, jag började handla jag började investera och investera. Eh, jag köpte eh, aktier som alla andra. Eh, och så blev jag liksom mer, och mer och mer intresserad och insåg då också... Ju mer jag läser på, eh, desto mer inser jag hur otroligt duktiga alla andra är på aktier. Så det är väldigt svårt för mig att ha en egen edge här. Samtidigt så tyckte jag att börsen generellt var dyr. Det här var typ 2015, 2016. <laughs> Men jag identifierade också att vänta lite nu, hedgefonder har förlorat pengar sen typ 2010, för att de ligger kort marknaden. Det måste finnas ett bättre sätt att hedga marknaden. Och, om det är någonting som man har lärt sig, då, så är det att man ska leta efter billiga tillgångar. Och då letade jag helt enkelt efter de absolut mest undervärderade tillgångarna och tillgångsklasserna. Och som då hade låg korrelation mot aktier. Och Där hittade jag Och När jag började titta på så var det väldigt få i Sverige som visste vad det var. Det fanns typ inget, inget utbud att investera i. Och så här, jag vill köpa soft, sa jag. vad är soft? Och nu ska jag bara tillägga, för det här fick jag lära mig när jag lärde känna dig att softs... Eh, <laughs> Soft -commodities. Han, ja, då handlar det om mjuka eh, råvaror. Och med mjuka råvaror så menar man inte metaller, utan... Inte metaller och inte energi. Yeah. Så, och det är, så Det är egentligen allt annat. Så du har Hårda råvaror, hard commodities, det är ja, ädelmetaller, metaller, energi. Och sen så bara Resten grupperar du som softs. Där har du till exempel timmer av någon anledning. <laughs> det, är <inte> du där. <laughs> men det räknas som softs. Uh, och uh, typ mjölkpulver. Nu är det väldigt låg volym i handen i mjölkpulver. så så jag jag, köper inte det. Uh, men så jag, Efter många om och men satte jag upp ett eget -index, För Det fanns ju inga index heller. Jag hittade ett uh, det råvaruindex, GSCI. Men Just. det var 60 olja. Uh, och jag ville... Jag tyckte också att olja hade så pass hög korrelation med börsen. Så det var mer en eh, indikator på hur ekonomin mådde. vilket Jag ville ha liksom det motsatta. Eh, egentligen. Så att jag eh, byggde upp ett eget index med de mest eh, tio mest omsatta eh, Så Det är liksom vete, sojabönor, kakor, kaffe, socker, majs, bomull sojabönsmjöl, sojabönsolja. Det är liksom diverse grejer. Um, och det som jag tycker är så roligt med det här, framförallt eh, Det är väl liksom att en sak påverkar verkligen den andra. För några år sen nådde den nordafrikanska svininfluensan Kina så en tredjedel av Kinas grispopulation dog. Alltså 130 miljoner grisar Får jag dog. jag bara hoppa in? Ja, jag köpte hogg-cervikat eh, <laughs> eh, eh, på det. Mm. Jag, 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 det gick ju inte alls vägen. Nej, men... Och det är för att, det, när det kommer till råvaror så jag tror jag att certifikat är ganska svårt att handla. Det är bättre att handla terminer, men terminskontrakten är så pass stora. Så att vill man som privatinvesterare ha exponering mot, mot råvaror och framför så finns det faktiskt en del bland-ETF-er. Det är som en börshandlad fond som investerar i de här terminerna åt dig. Uh, och Det finns, uh, finns ganska stora leverantörer av det här i Europa. Några som, uh, som jag använt i flera år, som heter Wisdom Tree, som jag tycker är Tree. Det är liksom superlåga avgifter. Får jag bara hoppa in? Och uh -huh. oh, Wisdom Tree, de finns på Nordnet? De finns på Nordnet. Yeah. Och inte på Avanza. Så att, uh, Exakt. Ni får uh, kika där. Och, de har ju... och Du kan välja. Vill du, uh -huh. är du, tänker du så här, jag vill köpa oh, så mycket vete. Nu, Lämna jag inga rekommendationer, så uh, om du vill exponera mot marknaden så har de jättebra uh, produkter med liksom en bra mix av Och uh, Du kan till exempel köpa en i etf Minus energi, minus ädelmetaller. Och Då får du liksom en bra mix mellan vanliga basmetaller och jordbruksråvaror. Det finns en massa bra blandningar och inom massa olika kategorier. Och uh, alla finns listade hos ser tror jag. Och Det här är det som jag tycker är så spännande med de typen av produkter, det är att av någon anledning så känns det som att det här är komplicerade produkter för att man pratar så lite om det i Sverige. Men i grund och botten, så komplexa är de inte, för de påminner väldigt mycket om fonder. Alltså det är en fond. Det är en börshandlad fond. Det är det det är. Det det där är. Så det är egentligen som... Instrumentet för dig som privatinvesterare ser det ut som en aktie. Men om man tittar backoffice, så är det klassificerat som en börshandlad fond. Och det, det beror egentligen på för att det är inte bara är ett tillgångslag som ligger i den här. Det är inte bara en tillgång, utan det ligger i massa olika tillgångar. Och Därmed blir det som en fond. Det är en korg, eh, men den handlas som en aktie. Så Det är en börshandlad fond. Så Det, så det är väl liksom det bästa sättet att förklara dem på. Men det, det, det är inte komplicerat. och eh, De är faktiskt väldigt, väldigt bra. Jag använder, använder dem många år privat. Den kommande perioden kommer inte vara lika positiv som det vi lämnar bakom oss. Har du någon råvara du tycker är extra spännande just nu? Uran. Uran? Ja. Om man nu lyssnar på dig och någonstans får ett så här hum om okej, okay, det här så... Det, det finns, man behöver ändå kolla upp eh, lite alternativa investeringar. Jordbruksråvaror, där kan det vara någonting. Kan jag då köpa typ en sån här korg med lite jordbruksråvaror Passivt, liksom. Och bara ha lite grann i portföljen. Mm, Eller yes. behöver man tajma? Eh, det beror på hur aktiv du vill vara. Men Jag har faktiskt gjort ett backtest eh, där jag tittade på att ha en helt statisk portfölj med eh, mitt jordbruksråvaruindex, då, som det är de tio mest eh, omsatta eh, jordbruks, eh, jordbruksråvarorna. Och då är exponeringen i det här, här backtestet som jag gjorde 50 av, den, av det indexet, 30 S&P och 20 guld. Och sen 72 så har den här outperformat S&P. så ähm, du, kan, du kan absolut göra det passivt. Ja, men det låter ju skönt för, för oss som inte riktigt är bra på timing <laughs> Med, äh, med råge, känns det som. Det känns som varje gång jag rör någonting så, så kommer det bara falla. <laughs> Var försiktig. Köper jag lite jordbruksråvaror så... Uh, det är en väldigt volatil marknad. och det är Därför också som det är kanske bra att inte köpa en enskild. utan köpa korgen. Ja, det är lite det jag skulle komma till. Jag köpte ju den här... Uh, någonting Hog-certifikat, eller termin <laughs> eller future. Eller vad det nu var Jag hade inte så bra koll. jag tyckte så här, Det var ett jättebra case. Och sen så lyckades jag inte tjäna pengar. och Jag liksom förstod aldrig riktigt mer än att det, det påverkade priserna i Kina, men det var handelskrig mot USA. På något sätt påverkade det min termin. Jag inte fattade. Det, den traden som jag gjorde på det här var... att... För jag handlar ju de amerikanska terminerna. Eh, så det, det är liksom U.S. Futures. kallas de. Så Det är egentligen råvarorna, standardiserade råvaror som handlas i USA. Eh, USA var en av de absolut största nettoexportörerna av sojabönor till Kina. Och Vad använder man sojabönor till? Jo, man använder sojabönor för att föda de här grisarna. Så vad händer om en tredjedel av eh, matgästerna Eh, om man nu vill kalla dem för det, eh, försvinner, går upp i rök, dör. Eh, jo, då försvinner också ingen stor del av efterfrågan på sojabönor. Så att, eh, jag kortade sojabönor istället. Och Sojabönor föll ganska kraftigt initialt, och då köpte jag tillbaka. Eh, och eh, Det var en, det var liksom en rolig, ganska kortsiktig trade. Eh, men... Men, det som, bara, men bara Tillbaka till frågan om vad jag tycker är så himla kul med det här. Då, för att Det skapar liksom en förståelse för världen. För någonting som Kina har gjort nu är att... För, jag är intresserad av makroekonomi, det är så här, Jag är jätteintresserad av råvaror. men framförallt är jag intresserad av makroekonomi. Så, och är man intresserad av penningpolitik, ja, men då måste man intressera sig för råvaror. För att det är liksom ganska tidiga signaler på vad som håller på att hända. Liksom, i, med penningpolitiken i, i världen, framförallt USA och Kina. Eh, och nu, då, om man spolar fram tiden några år, eh, så har Kina faktiskt flyttat över en stor del av sin grispopulation till Argentina. För att, I och med att Kina ligger så pass när, närmare Afrika mm. eh, så vill man inte ta den risken igen, för de kunde ju liksom inte föda sin invånare. De kunde inte föda den kinesiska populationen. Så nu för att dra ner riskerna, för att de köper ändå så pass mycket mycket sojabene, mycket så och vidare- från Argentina och Brasilien, så har flyttat en stor del av sina grisar dit. för att Om det är så att det här skulle ske igen, så har de liksom hälften av grisarna på en annan kontinent. Då är de säkra. Så slipper vi se liksom en tredjedels grispopulation dö en gång till. Och det... Finns det någonting du handlar på där, eller är det, är det caset över för tillfället? Eh, gris över, eh, absolut. Men, men det är liksom en intressant observation geopolitiskt hur, hur Kina också bygger ut sina relationer med både Afrika och Sydamerika. Och det här är också verkligen för att skapa... Liksom, ett, det håller på ett globalt maktskifte. Eh, tyvärr, Sverige är det. Eh, och Kina har den här hundraårsplanen. där De har byggt ut jättemycket infrastruktur i Afrika. För att Kinas befolkning har blivit så pass rik nu, så att det, man, de vill inte vill tillverka, tillverka billiga teknikdelar. Så Kina outsourcar det till Afrika. Vi såg ju nu ju under, under pandemin också- att Kina finansierade en stor andel av vaccinen som gick ut i Afrika. Så att De har byggt ut infrastruktur i Afrika och sen så har de flyttat eh, matproduktionen till Sydamerika. Eh, och sen så så bygger de relationer där. Det är också så här... För att jag också är också intresserad av makroekonomi, råvaror, penningpolitik och då blir det också valutor. Eh, så jag tänker vi kommer säkert gå in lite på dollarn ja, det kommer vi. Eh, fantastiskt, för att historiskt då så har ju dollarn upptagit absolut störst del i globala valutareserver och den kinesiska renminbin, alltså yuanen har varit i princip noll andel fram till 2016. Och Sen 2016 så har den ökat från noll och nu upptar den liksom, 3–4 av globala valutareserver och växer alltså väldigt, väldigt snabbt varje kvartal. Och anledningen är för att när Kina när Kina producerar, när Kina köper saker från andra kontinenter framförallt Afrika och Sydamerika, så betalar inte de med dollar längre. De betalar med yuan-credits. Och Det är för att de här andra länderna då ska fylla sina valutareserver med yuan. Gini, ja, yuan istället för dollar, så att yuanen ska få, ta större, få större makt globalt. än har haft historiskt. Men bara så jag förstår eh, ditt intresse för valutor också... Är det någonting du investerar i direkt i, eller påverkar dina investeringar? Ja, jag, investerar direkt det också. <laughs> jag investerar direkt i det också. Ja, men det Framför alltså, framförallt gör jag mycket dollar trade för att hedga mina andra positioner. Um, för att vara lång råvaror är att vara kort dollarn. Och I år är dollarn upp 15 procent, alltså eh, Dx, Men, yeah. eh, där, där får du gärna utveckla. Du sa att vara lång råvaror innebär att man är kort dollarn. Så det går inte ett scenario där du tror på en stark dollar och... Jo, absolut. Eh, och det är olika, olika horisonter. Det här är, det här är samma sak igen. då. Det här vi pratade om tidigare, om korrelationssäkerhetskaper förändras. Medans all, och samma sak, om marknaden är orolig, så faller alla tillgångar tillsammans. Förutom dollarn. Och varför är det så? Jo, för att allting är spredd. och Det här tänker inte folk på. det här tycker jag är väldigt roligt. Allting är olika tillgångar. Så om du köper en aktie i svenska kronor, om du går in på Nordnet och så säger att jag ska köpa H&M, kanske inte H&M... Mm. <laughs> Men jag ska köpa H&M. Då säljer du svenska kronor. Jag vet inte vad en H&M-aktie kostar nu, men typ... Jag har faktiskt inte heller en aning, men säg 150 kronor. Jag har ingen aning. Närmare 100, faktiskt. Är det, ah. Har det gått ner så mycket? Okej. Säg 100 kronor. <laughs> men se att du köper en H&M-aktie för 100 kronor. så betyder det att du Säljer svenska kronan. Säljer 100 kronor av svenska kronan? Men om du säljer den här H&M-aktien för 100 kronor, då köper du svenska kronor. Så allting är en spread. Så all, beroende på i vilken valuta, som det handlar i så allting är allting en spread. Och det innebär att om den amerikanska dollarn är världens största valuta också en reservvaluta, och ekonomier, framförallt globalt, blir oroliga och investerare, och liksom, stater, och länder och liksom, stora institutioner börjar sälja saker för att säkra kassan inför oroliga tider vilken tillgång är det då de köper? Dollar. Och det blir liksom en kortsiktig effekt. Och Det är därför som vi har sett dollarn gå upp så himla mycket senaste, senaste året. Och det funderar jag på... Är det så att när du ska hedga dig, när du säger att du skyddar dig mot den här starkare dollarn samtidigt som du har råvarupositionerna, är det att du kort och gott köper en dollarexponering? Ja, exakt. Och det, finns, det finns lite olika sätt att göra det på. Dollarexponering den för mig är mer kortsiktiga trades. Ja. Eh, så Det kan vara som så att jag har en mer långsiktig exponering på. Och Sen så ser jag att det är på väg in kortsiktig volatilitet i marknaden. Eh, och Då tenderar dollarn kortsiktigt att gå upp. och Då kan jag liksom intradag eller på några dagars eller ett par veckors sikt ta en position i dollarn. Om jag jag känner för det. det är ändå mitt jobb att hedga marknaden och mig själv. Hur har det gått då i år? Eh, nej, men så vi drog igång vår fond i februari efter två års tillståndsansökningar. <laughs> fram och eh, och nu, förra månaden så var vi upp eh, 0,24 procent. Vi är ungefär flat på året hittills. Det har varit liksom, när man startar en ny fond... Framförallt vi är fyra portföljförvaltare. Det är åtta olika strategier. Och hela idén är liksom uncorrelated alpha. Vilket innebär att Vi har åtta strategier som historiskt har ingen korrelation till varandra och till marknaden. Men precis som jag sa nu då, vad händer med korrelationsegenskaper under perioder av hög inflation? Jo, det gå upp. Så att, uh, vi är uh, flatt på året. Men om man då ska jämföra med börsen, så är det... De, men det, blir, det, det är liksom lite intrimning, så här i början. Men är målet med detta att ni ska gå upp, men att det kommer inte vara så svängigt? Exakt. Så må Målavkastningen är tvåsiffrig men med ungefär hälften av volatil volatiliteten som du har på börsen. Men är det, om man är långsiktig, behöver man vara så orolig för kortsiktig volatilitet? Det beror ju på om du har gått all in eller inte. Alltså om, du, om, du, om du håller på och månadssparar, eh, då köper du ju oavsett hur mycket börsen går upp eller ner. Det är jätte, jättebra. Nu skulle jag dock ändå säga eh, att jag tror att eh, det, den kommande perioden kommer inte vara lika positiv som eh, det decenniet vi lämnar bakom oss på aktiemarknaden. Oj, vad mörkt det där lät. Ja, ah, jag vet. Eh, så är det. För... Eh, Ja. Tyvärr. <laughs> eh, om du tittar på... <laughs> om du tittar på hur eh, amerikanska expansionen av... Du ser helt livrädd ut. Du snackade om att vi skulle få massa inflation och jätteproblem med centralbanken, och nu är vi här. Och Nu börjar du säga att det är ett decennium av mörka tider som väntar oss jämfört med vad vi haft hittills. Mm. Och där, i den... I den marknaden så tror du ändå att du kan skapa en avkastning. Och det gör du genom de här, framförallt. allt? Råvaror och kortsiktig hedge. Så, men jag är ju som sagt inte ensam på den här fonden. Vi är ju fyra förvaltare. och Jag förvaltar en av de strategierna som vi har, en av de åtta. Så att... Är det de andras fel att ni inte är upp? Nej. Nej, vi är ett lag. <laughs> Det har varit teamlagspel här. Uh, nej, men, um, det är liksom olika strategier, olika horisonter. Uh, det, är, uh, det, är liksom, det är fler tactical asset allocation-strategier vilket är en typ av strategi som jag förvaltar, uh, och long-short equity. Så att det är liksom en mix. också. Vi har all tidshorisont från minuter till år. också. Men om vi då tar, Har du någon råvara du tycker är extra spännande just nu? Uran. Uran? <laughs> Är det för den här kärnkraftbiten? Ja. ja, och för lite mer än ett år sedan så skrev jag ett memo som heter Green Energy. Eh, som, eh, då bara djupdök jag i hela kärnkraft och Urankriset i ett par månader och det enda jag kunde prata om var uran. Eh, och... Eh, det som är lite intressant... Då, för Sen Fukushima så har kapaciteten från kärnkraftreaktorer globalt legat helt still. Det har liksom inte byggts ut så mycket, och har det byggts ut så har andra stängt ner. Så att den varit flätt. Men för första gången på decennier så har kapaciteten börjat öka och förväntas öka ganska kraftigt. Och Den utbyggnationen sker framförallt i Kina och i Indien. Så att De driver på den här utvecklingen. Och, efter då kalla kriget bestämde sig USA och Ryssland för att de skulle nedrusta sina kärnvapen. Ah, gick väl sådär kanske, då. men USA har framförallt använt restbränslet i sina kärnkraftsreaktorer, och nu är det slut. Så om du tittar på produktionen av uran Va? som grävs upp idag, så har den produktionen motsvarat typ... 75 procent av den totala konsumtionen årligen. Så vi har liksom ett underskott av uranproduktion. Och den senaste gruvan öppnades 2007. För Som du kanske förstår så är det liksom inte så här plug and play på att öppna upp en urangruva i världen idag. Och Kanada och Kazakstan är absolut störst i hela världen när det kommer till uranproduktion. Och under pandemin så var det flera av de här som fick stänga ner. Och den absolut största gruvan ligger i Kanada. Den heter Cigar Lake. Och Den fick också vara nedstängd väldigt, väldigt länge, för att efter pandemin när folk började komma tillbaka, så var det mycket skogsbränder i området. Så då fick ingen vara där och gräva. Och de står för, gud, kan det vara 8 procent av den totala produktionen av uran. Och det var ganska länge sedan den var avstängd. Så att vi har, hade brist på uran. Uranpriset är väldigt, väldigt lågt. Nu, sen dess har det dragit upp en del. Jag handlar framförallt inte urantermin, för väldigt låg likviditet. Men jag tycker att det är rätt kul att investera i uranbolag. Då finns det ett axplock av dem. Men är det, nu säger du uranbolag. Uranproduktionsbolag, ja. Och, men det är inte som att det är ett helt annat case än att investera i uran rakt av? Ja, och det är väldigt svårt att få exponering mot uran rakt av för att det är väldigt låg likviditet i de terminerna. Så det är svårt att köpa och sälja de terminerna. Du lovar inte på det, här jag har för mig att det finns några ETF på... URA tänker du på, fast ja. det är en amerikansk ETF och den handlar uranbolagen. Okej, okay, okej. Okay, okay, okay. Uranbolagen. Mm. Uh, men det låter ju inte helt konstigt som att man får en ganska bra exponering mot uran. Nej, exakt. För det, det enda de gör är uh, att de gräver upp uran. Så har förstått det är rätt. Vi har haft en reserv av uran som har använts, och den är slut. Mm. Plus att många delar av världen så ska uranbehovet öka på grund av högre kapacitet. Och I den här squeezen av en fysisk tillgång så finns uran och att den har en potential därefter. Och så har EU precis röstat in kärnkraft som en, som en grön energikälla vilket innebär också att det finns större incitament för länder att faktiskt bygga ut sin kärnkraft ytterligare. Men för att vara tydlig, huvudcaset skulle klara sig även utan att Europa gör detta? Ja, Så absolut. Att och Kina ja det. absolut. absolut. Så det är någonting du kikar mycket på nu? Ja, energi har ju varit jättespännande senaste tiden, såklart. Det är, det, energipriset driver egentligen världsekonomin, Om vi då vänder på urankaset, då. vad... Finns det som du tycker är oroväckande med det, som skulle kunna förstöra den här fina avkastningen man kan få? I urankriset? Jag tror att generellt sett har många varit väldigt, väldigt rädda för kärnkraft efter Fukushima och efter Tjernobyl. Det har varit väldigt mycket propaganda på hur farligt det här är. Men om man tittar på statistik... till exempel. Nu kommer jag först göra ett positivt case för uran igen. Aha. Jag tycker det här är viktigt att belysa. Eh, Kolkraft dödar varje år nästan nio miljoner människor, årligen. Eh, och all den här astman och så vidare. Eh, som, eh, som eh, vi får i allt eh, större grad, tror man kommer framförallt från eh, pollution i Kina. Man kallar det för <går> Vad var man sa? Jag inte ihåg. Inverterade air condition? Nej, eller eh, <går> det är en... Eh, eh, <går> Klipp bort det. Jag kommer inte ihåg. Det, här kommer <går> det här kommer med. Det här kommer till Glöm det. <går> um, um, det är en apokalyps, fast med luft. All right. yeah. uh, I alla fall, Jag kan inte uttala det på nu. Något. Sånt. något sånt. Det exakt så, exakt yeah. Jag bara tappade ordet. Uh, och uh, Så kan vi inte ha det. Men om man tittar på... Så här, ja, om det sker en olycka på kärnkraftverk uh, så är det väldigt, väldigt dåligt för väldigt många. kan man säga. Uh, men de tre olyckor som har skett, tre, någonsin. det var en i 50-talet i USA och sen så var det chernobyl 86 och sen så var det Fukushima. Alla har berott på den mänskliga faktorn. Allt det håller man på att ta bort nu. Man automatiserar allt. Eh, Fukushima, säger man, är det många som tror att det bara hade med tsunamin att göra. Men då var det alltså, personalen stängde alltså av den här avkylningsfunktionen. Och det var det som sen skapade den här reaktionen. Så det, det har varit, eh, de <går> och jag antar att de flesta har sett serien Chernobyl- HBO. Ja, på HBO, Så då ja. vet vi att det var liksom inte som så att det var kärnreaktorn som, det var som bara helt plötsligt bara exploderade. Det var rätt mycket missmanagement ja. där. Och första var 1954, om jag inte minns helt fel, på en liten ö i USA. Så jag tror att skulle, skulle det vara så... för nu har vi ju... Vi har ett pågående energikrig, eller inte bara ett energikrig. Jag menar vi har en rysk invasion i Ukraina. De har mer än ett par gånger ställt sig utanför ukrainska kärnkraftverk. Skulle det ske någon typ av den typen krigsolycka som gör att folk blir oroliga och rädda igen, så jag tror att det jag blir väldigt svårt att få igenom mer utbyggnation av kärnkraft. och då skulle... Den förväntade kapaciteten att kunna minska igen. Jag tror fortfarande, och det skulle nog kunna skapa kortsiktigt köp, köpläge i uran. Dock. Eh, för Jag tror verkligen att jag menar, om vi ska faktiskt kunna gå ut eh, och ha ett, en stabil energiförsörjning eh, som människor har råd med, som <laughs> inte tvingas från sina hus eh, och eh, att man inte vill dö av astma globalt, eh, och andra eh, lungsjukdomar så är kärnkraften en eh, viktig pusselbit för det. Eh, men ja, problemet är då om, om det skulle vara så att eh, Ryssland gör något väldigt, väldigt dumt som skulle det få liksom, förödande konsekvenser, så skulle jag kortsiktigt pressa ner priserna. Och jag gillar ju att eh, sluta cirklar, när mm -hmm. ja, man närmar sig slut av en intervju. Du pratar ju om eh, kärnkraft. Eh, Säg att kärnkraften kommer igång i Europa. Energipriserna går ner, ditt urankase går kanon. Men skulle det inte kunna vara eh, negativt för att då kanske vi får en lägre inflation? Då kanske den här andra... Alltså, alltså, jag vill också säga så här. För det första, så, det tar ganska många år för kärnkraftverk att byggas ut. De som man söker tillstånd för idag kommer vara i drift typ 2030. Men jag att, här... att återstarta kanske går snabbare? Det är väldigt svårt att återstarta kärnkraftverk, tyvärr. Och Det är också, sån där, också ett sånt missförstånd. Folk tror att du kan trycka on off. Det är rätt farligt att stänga ner kärnkraftverk. Det är rätt svårt att starta upp dem och det tar ganska lång tid. Så det... Det är inte en kortsiktig lösning. Det är tyvärr inte så att Tyskland nu kan starta upp dem, som de redan har stängt ner. Som jag förstår rätt med ditt urankrig igen, då, den är ju faktiskt helt på Kina och Indien, att de äh, bygger ut? Mycket, så, mycket. Där för att är... den som händer i Europa är så långt fram att den... Nej, men inte, inte bara. Nu kommer det liksom små, äh, små modulära reaktorer. Men det här är en lång podd. Vi hinner ju prata om små, modulära... <laughs> Mm. Ja, men, och, men det är ändå så att om du beställer dem idag så förväntar liksom förväntad leveranstid kanske 2026. Så att det är liksom några år fram. Um, det finns rätt mycket att säga om den här energidebatten. Nu pratar väl EU om att eventuellt ko koppla bort elpriser från ryska gaspriser och så vidare. Men det är liksom en, se en, separat, en separat diskussion. Och det skulle också kortsiktigt liksom få ner inflationen. Uh, sen är frågan, liksom, vad händer då igen om inflationen faller? Uh, och, um, och man då kan börja stimulera igång ekonomin igen. om Man har varit in i recession. Jag tror verkligen att man inne kommer ändå se de här vågorna av recession. Jag kommer inte ihåg med hur många recessioner det var under 70-talet men det var typ två, eller tre eller fyra under ett decennium. Eh, jag tror att det är liksom det vi kommer se nu. På um... tal om det mörka decenniet som väntar oss jämfört med... Uh, ja Synd att ingen varnar för det. Synd att ingen varnar för det med glimten i ögat. för Det var någon som gjorde det och det och var du yeah. länge. Men du, Anna, här, du kommer säkert komma tillbaka och berätta mer. updates på den här. <laughs> Jag hoppas att eh, lyssnarna inte blir för deprimerade nu. Nej, men du har ju ett tips. Uh, var det, Uran uh, var ju en uh, typ av trade man kan göra. Sen kan man ha mm. finns ETF för Wisdom Tree yes. hade några korgar man kan ha. Och Då snackar de om dem utan energi, de utan... Ja, beroende på vad man vill ha exponering mot. Alltså, vill ja, exakt. man ha det, det finns, eh, mer energi, så exakt. finns det. Mer <inaudible> exakt. Poängen är att sök på Wisdom Tree, och så finns det något för alla smaker. Det är, det som är poängen. Backort, varför vill inte du ha mer energi och eh, metaller? <sighs> Eh, nej, men Det var för att jag har exponering mot energimoteller eh, separat. Okej, okay, okay. använd det också. Eh, ja. eh, stort tack för att du var med. Och eh, yes, Det var det från Sparpodden. Vi är tillbaka nästa vecka på onsdag. Missa inte oss då. På återseende!